Hej och välkomna till lektion 3. Lektion. I den här lektionen ska vi prata om verb. Verb. Läser. Skriver. Står. Sitter. Tittar på TV. Äter. Äter. Dricker. Går. Cyklar. Lagar mat. Lagar mat. Sover. Spelar fotboll. Vad gör hon? Vad gör hon? Vad gör han? Vad gör han? Vad gör de? Han, hon, de. Hon läser en bok. Hon läser en bok. De. Han, hon, de. De läser en tidning. Det här är en tidning. De läser en tidning. Han läser en tidning. En tidning. Han läser en tidning. Han skriver ett sms. Skriver. Han skriver ett sms. Han skriver på dator. En dator. Han skriver på dator. Hon skriver med en penna. En penna. Hon skriver med en penna.
Med en penna. Skriver. Han står. Han står. Hon sitter. Hon sitter på en stol. På en stol. Hon sitter på en stol. Hon och han, de tittar. De tittar på TV. TV. De tittar på TV. Han äter. Han äter pasta. Han äter pasta. Hon dricker. Hon dricker vatten. Vatten. Hon dricker vatten. Äter. Dricker. Hon går. Hon går. Hon går till jobbet. De. Han, hon. De. Många. De cyklar. De cyklar. Han lagar mat. Han lagar mat. Han sover. Han sover. Hon spelar fotboll. Hon spelar fotboll. Tack så jättemycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video, i nästa lektion. Lycka till med din svenska. Hej då!